Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Sarp Yasil på kimura.se och jag sitter här på Fighterhotellet med Hamid Akira Korosani. Hamid, det är 4 dagar kvar tills du går match. Kan du sätta ord på hur du känner och känslan nu? Jag ska väl känna inte så mycket. Jag har ju sett det här länge nu och det jag känner mest är ju bara ren så här glädje. Va? Jag har gjort allt jag kan göra. Jag har jobbat hårdare än någonsin. Jag har mentalt sett på ett ställe där jag tror jag själv och många inte har varit. Och allting känns bara... Känslan är ju alltså bara perfekt. Liksom. Känns det annorlunda till skillnad från matcher som du har gått tidigare? Just den här matchen, känns det annorlunda idag eller nu? Ja, det gör ju det. Alltså, jag kommer tillbaka. Det här blir nästan 6:e eller 7:e gången jag fightas i Stockholm. Vi ser ju Globen här borta också. Jag har kört i närheten där i Superior Challenge förut. Och saker och ting är, alltså, känns väldigt så här... jag känner igen, alltså, Tore här, Resa är här och alla de här grejerna som vi har ju liksom växt upp ihop kan man säga i våra karriärer på det sättet att vi har fightats på samma kard och vi har haft den här man och springer omkring och fixar, vi dricker en kaffe, vi snackar lite skit, va? Och det här har ju hållit på sedan många år tillbaka. Om du tittar tillbaka, du nämner ju det att du känner igen mycket folk och alla som ni var ihop och gick matcher ihop för länge sedan, liksom, att ni alla är i UFC idag. Liksom. Ja. Vad innebär det, eller vad betyder det att ni alla har lyckats och kommit så här långt och är i världens största organisation? Ja, det är ju alltså, det är det som är, hur ska man säga, det är jäkligt kul att se för att det här var allas dröm. Och så har allas dröm gått i uppfyllelse. Jag kunde inte fightas förra gången, men det hände ju för dem förra gången, liksom, att de tillsammans, så liksom, man kan säga att ett lag som är division 2-lag fotboll kommer in i Allsvenskan efter ett par säsonger. Så kan man säga det, tänker jag. Liksom svenska landslaget kan man säga. Och, det är den liknelse jag kan ge. Liksom. Jag hoppas att vi gläds ihop, för jag gläds ju för varenda en. Och det är ett fotbollslag. Liksom. Fotbollslag mot resten. Det här kunde vara ett Superior Challenge 10 eller 11. Jag vet inte vilken ordning. De kunde byta namn till UFC Superior Challenge. Men det är lite den känslan just nu för mig. Alltså. Hur står det till med vikten? Du ska ju väga in dig på fredag. Hur ser det ut idag? Jo, det ser ut bra. Det ser jättebra ut. Jag har ju några kilo kvar liksom, som alla andra. Och så var det lite så. Man får hoppa av flyget och så hade jag liksom helt plötsligt 11 kilo. Och sen så pissar man ut den vätskan över natten för man binder från 2 till 4 kilo till, på en flygresa. Liksom. Så att, fast annars så känns det jättebra. Så. Och överlag att vara tillbaka i Sverige, du har ju varit bott i New York nu ett tag. Hur är det att vara tillbaka här i Stockholm och det kalla vädret och allt vad det är? Ja, det är inte så kallt alltså. Jag tycker det är fint väder. De stod ju kallaste vinter någonsin och isbjörnar på väg och sådana grejer. Det var lite mycket sånt på aftonbladet.se. Alltså. Men jag tycker det är skitschysst väder och det känns bra. Det känns lite annorlunda för jag bodde ju här och fightades i Stockholm. Nu bor jag på ett annat ställe och kommer till Stockholm som en bortafighter kan man säga. Fast... jag kan inte beskriva känslan riktigt 100%, men det känns, alltså det kan jag säga, det känns riktigt bra. Komma hit, se alla och få de här gamla minnena tillbaka och liksom allt man gjorde. Man ser annat på ett helt annat perspektiv och man kan skratta åt mycket som man gick oroa sig för back in the days. Liksom. Allt känns bara bra. Liksom. Som sagt, du var ju borta och bodde i New York och har inte synts så mycket här i svenska medier och liknande. Hur tror du att publiken kommer ta emot dig på lördag? Ja, alltså, jag tror de kommer ta emot mig bättre än vad jag, min förra match när jag fightades på hans hemmaplan. Liksom. Och det vet jag. Att jag har stöd. Alltså. Och så underbara meddelanden jag har fått på Facebook och Twitter och e-mail och allting. Va? Och jag kommer bara andas in den energin och köra rakt på honom. Liksom. Så att kommer vara lite hadouken över det hela. Liksom. Du är ju från Göteborg från början. Har du familj och vänner som kommer från Göteborg och ska se matchen och hur många? Ja, jag har min syster, mina systrar och morsan pallar inte med det. Så att, och jag vill inte ha henne här heller för att ringa och sätta en doktor med defibrillator bredvid. Hon får ju infarkt varje gång. Liksom. Hon nästan ser, hon kan inte kolla på matcherna. Liksom, och så. Och, för så är ju systrarna och brorsan och allt sånt där. Så att det kommer bli riktigt nice. Och det har ju varit mycket rykten kring just den här galan och mycket handlar om Alexander Gustafssons vara eller icke vara på galan. Han ska då
ryktas vara skadad och inte kunna delta i matchen mot Gegard Mousasi. Hur har det påverkat liksom galan, tror du? Just att Alex, att det är så osäkert kring hans medverkan. Ja, jag visste att det är inte klart. Alltså, det, vet jag. Man vet ju. Det är ingen som vet. Ja, det är ju lite, det är schysst, lite intrig och så. Lite. Man vet ju inte, jag hörde någonting om att Vandelej hoppar in. Otroligt värdig. Jag tror inte Vandelej kan fightas i vilket land som helst. Och folk skulle bara... Jag tror att det är en ultimat ersättare i så fall, men jag kan bara sätta mig i Alex situation. Man mår ju dåligt liksom. Man mår ju dåligt för honom. Alltså det är, om det nu är så att jag vet ju hur det är, och det är ekonomiskt, det är mentalt, det är psykiskt, ja, det är ju hela biten. Alltså, ja, det måste kännas riktigt surt för honom. Alltså, och jag lider med honom, verkligen. Men jag hoppas verkligen att det blir av. Alltså, för att det är ju det folk vill se. Alltså, det är, vi är ju stenhuggarna, han är pyramiden liksom. Så att det är det folk har kommit till att se. Just du nämnde.